Bra jobbat! Bra jobbat! Härligt! 50! Underbart jobbat! Och välkomna tillbaka ska ni vara till sponsorbyn. Nu är det party, nu är det massor. Uppsala! Det var varmt och jag hade lite problem med astman idag. Men det var fantastiskt härligt med sol och bara 2000 lite drygt som startade. Så att det var inte så trångt. Vackert, vackert, vackert. Massor med fåglar, fågelfitter och natur. Och det var lite grann som att springa på en sommaräng. Väldigt fint. Tack så hemskt mycket, Vårhus och Uppsala. Hejdå. Kanske att vi kan gå lite djupare. Andas ut och sjunk ner på vänster knä. Jättebra. Andas ut, fall framåt. Händerna mot vänster fot. Blicken ner mot foten. Och så försöker vi att räta på vänster ben.